Hejsan på allesammans, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Det gör nämligen jag. Det är så att jag har fått hem ett paket på posten som jag tänkte göra en unboxing i den här videon då. Det roliga med det här paketet är att jag har inte en aning om vad det här paketet innehåller. Så jag har ingen aning om vad liksom jag förväntar mig att jag ska få. För grejen är den att jag vann en giveaway på en jättesöt tjejs YouTube-kanal. Hon heter Andrea och jag kan länka hennes kanal här nere i beskrivningen. Så att ni kan gå in och titta in hennes kanal, för det tycker jag verkligen att ni ska göra. Så då fick jag alltså hem paketet idag och så här ser det ut. Här inne så är det jättemycket paket som är inslagna så. I'm so excited! Och så har skickat med ett jättesött litet så här brev. Och här bak så kan man se hennes jättesöta katt. Och den heter Smulan. Visst är den söt? Han kan bli vän med min lilla Hercules. Nej, men hon har i alla fall skrivit grattis till giveawayen. I paketet finns det lite smått och gott. Jag hoppas att du kommer gilla det. På framsidan kan du se min katt Smulan. Åh. Tänkte skicka med denna bilden eftersom att jag har sett att du också har en katt som är jättesöt. Nej, tack så jättemycket. Alltså, jag är jätteglad. Jag vet inte. Jag är helt exalterad. Men jag tänkte att vi börjar på en gång. Och så har hon skrivit så här jättesmå lappar på varenda paket med en liten text på. Och på den här står det, med 5 olika kulör kan du skifta efter humör. Vad kan det vara? Vad kan det här vara? Alltså det är så kul när man inte riktigt alltså vet vad paketen innehåller. Jag tycker det är så kul. Jag vet vad det är. Åh. Nagellack! Åh, vad fina! Oj, från Oriflame. Jag har inte haft så jättemycket grejer från Oriflame. Men jag har haft faktiskt en del. Åh, så fick man med en sån här nagelfil. Gud, vad söt den var. Så är massa olika färger. Åh, det är såna här som man sätter på naglarna för att göra... om man ska göra någon sån här manikyr eller så. Jag kommer slänga in ett klipp på liksom det jag får här nere i hörnet eller någonting så att ni kan se en närmare bild. Åh, vad fina. Jag har alltid velat ha ett så här typ silvrigt nagellack. Det här var jättefint. Åh, vilka fina färger. Åh. Så det var första paketet. Och nästa ser ut så här. Och så står det, från mig till dig, en glansgrej. Glans. Kan det vara någon sminkprodukt kanske? Glansgrej. Från mig till dig. Oh. Vad gulligt, jag hade slått in dem. Det låter. Vad är det här? Åh, det är också från Oriflame. Vad kul. Jag har alltid velat testa deras smink eller så. Jag har inte liksom haft så mycket, jag vet inte riktigt hur man beställer ifrån det heller. Åh, den läpppalett. Det är en palett som innehåller 8 stycken jättefina färger. De går lite så här rosa, brun, lila. Superfina färger. Alltså det här är verkligen färger som jag kommer tycka om att ha. Så jag är jätteexalterad på att testa den här. Nästa paket ser ut så här. Och på den står det, inrama ögat går som en dans med hjälp av detta på din frans. En mascara kanske. Det här känns som typ som ett barn på julafton. Alltså jag känner mig som ett barn på julafton. En mascara trodde jag. Kolla! Åh, det är 2 stycken mascaror. En funky... En som heter Very Me Funky. Och det är den här svarta. Och sen så är det en som heter Volume Build. Wow. Vem gillar inte volym? Och sen så är det en typ så här eyeliner som är så här lila. Jättefin. Det ska bli så himla kul att testa dem här. Och det är också från Oriflame. Vi ska se, jag tror att den här också... Jo, Oriflame. Oh my god. Ah, det här är så kul. Nästa paket ser ut så här. Och på den står det, om du vill bli fin till fest är detta du behöver allra mest.
kan det vara? Om jag vill vara fin till fest, vad är det man kan behöva då? Det är ju bra. Jag går ner igen. Om jag vill bli fin till en fest, vad behöver jag då? Only you know, Andrea. Mm. Det var 5 stycken ögonskuggor. Oh. Jag fick 2 stycken som är PC och det är Preppy Chic. Och de ser ut så här. Det är en som är åt de lila hållet och en som är åt det blågröna ungefär. Och varje sån här liten innehåller 3 stycken olika skuggor. Ja, de verkar vara väldigt pigmenterade och väldigt fina färger. Och sen så är det även 3 stycken som är från Very Me och det här allt är från Oriflame. Och de är så här, de innehåller 2 stycken färger. Och då är jag en som går åt det lite mer lila hållet. En som är väldigt lila och lite mer så här grålila. Och sen en som är typ lite mer mörk, grå, rosa typ. Så söt. Åh, tack. Fina färger. Nästa paket innehåller så här. Och det känns som att det är någon slags tub av något slag. Med denna fantastiska sörja, du ska dina händer smörja. Det är nog den första grejen jag kan liksom tänka ut vad det kan vara. Jag tror det kan vara en handkräm. Och det behöver jag faktiskt en ny, för min är slut snart. Det är liksom så att man får liksom verkligen trycka ut det sista. Så här ser den ut. Alltså förpackningen är skitfin, är inte det? Så här väldigt, jag tänker mycket på sommaren när jag ser den här förpackningen. Så här grön, vit eller lite så hallon på. Men det är i alla fall en handkräm och det är av lukten mint och raspberry. Ska jag lukta på den? Oh my god. Mm. Åh, gud vad gott den luktar. Jag ska inte testa den nu för jag vill inte klesa ner liksom alla mina grejer. Men jag är jätteexalterad över att testa den här. Åh, kolla förpackningen, den är jättefin. Tack. Nästa paket ser ut så här, lite större. Och där står det en riktig julgåva, så röd och grann. Nu blir du vacker som en ros, min sann. Vilka fina ring du kommer på. Eller så här små citat. Duktig där. Jag önskar också att jag var så här duktig på att skriva såna här rim och citat. Det var du duktig på. Vad är det här? Nej. Det är läppstift. Åh. Jag älskar läppstift. Jag är en riktig sån här läppstiftsmänniska. Åh, kolla. Det är 5 stycken olika läppstift. Och då har jag... Vi ska se. Då har jag först ett som är i det här märket Very Me från Oriflame då. Det är lite mer så här ljusrosa. Lite så här glittrigt typ. Och vet inte om ni kan se, men det är där i alla fall. Jättefin färg, verkligen. Och den här rosa hette Flirty Pink. Sen så har jag 2 stycken som ser ut så här. De är jättefina. Och på dem står det bara Oriflame Beauty på. Och den första är en jättefin rosa färg. Den är också lite så här skimrig eller glittrig. Och den har ni där. Och det är i färgen Pink Passion. Sen nästa är i färgen Daring Red. Och är bara en vanlig röd färg. Och den har ni där jämte. Jättefin färg, verkligen. Sen så har jag en som ser ut så här. Och på den står det Central Velvet, tror jag. Och detta är färgen Velvet Mauve. Mauve? Mauve? Jag kan inte ens säga det ordet, men du vet det här M-A-U-V-E. Eller vad det nu är. Oh my god, vilken fin färg. Den här var verkligen jättefin. Den har ni
där vid. Lite så här lila. Ja, men det är liksom så här Matilda färg verkligen. Åh, jag älskar den. Det ska bli så himla kul att testa de här färgerna. Sen så har jag en här. Den står liksom ingenting på, utan det är bara en svart förpackning. Färgen heter Pink Nude. Och den ser ut så. Och den färgen har ni där. Den är väldigt, väldigt fin nudefärgad pink. Nej, men väldigt fin rosa pink nude. Obviously. Så där har ni alla färger på läppstiften. Jättefina. Så, då är det bara ett paket kvar. Eller bara, det är det sista. Och det ser ut så här, det är så här runt. Och så står det, nu kan du smörja din kropp med denna kräm då du blir ren och len. Body lotion kanske. Eller någon sån här body butter eller vad det heter. Alla typ likadana tycker jag, så ingen skillnad på dem. Ska vi se här. Oh! Gud, vilken fin förpackning. Kolla. Jättefin så här rosa med massa blommor. Jättefin, visst var den där. Denna är en Multi Pore Pose Cream. Med multivitamin, komplex och Shinshai, jag kan inte uttala det. Jag måste öppna och lukta på den direkt. Oj, kolla. Det bara väller ut här, shit. Det luktar så här. Blommor, sommar. En sommardag, typ. Gud vad gott, kolla. Den luktar jättegott. Jag ska testa lite här vid. Känns väldigt mjuk och len. Nu kommer jag lukta jättegott. Så det var allt för den här videon. Och tack så jättemycket André för sakerna du skickade. Och som sagt, jag har inte testat sådär jättemycket från Oriflame, så att det ska bli skitkul att få prova på de här sakerna. Och jag är jättenöjd med allting du skickar. Jag är verkligen, alltså jag vet inte, jag kan inte säga med ord hur mycket det betyder att jag fick de här sakerna och hur glad jag är. Så nu tycker jag att alla ni där ute ska gå in och kolla på Andreas kanal. Hon har också en beautykanal där hon gör lite olika tags, hon gör lite hålvideos, lite sminkning och sånt där. Så jag tycker verkligen att ni ska gå in och kolla på hennes kanal, för att jag tycker hon är en jätteduktig tjej och väldigt söt och snäll också. Och sen så får ni hålla utkik, för inom snar framtid kommer vi göra en beauty swap. Inom snar framtid så kommer vi göra en beauty swap. Och det vill ni väl inte missa. Så glöm inte att prenumerera på både mig och Andrea, så kommer ni absolut inte missa de videorna. Så tack så mycket igen. Det är typ 15 gånger jag säger tack. Men man kan inte säga tack för mycket. Det är bara så. Jag är skitglad. I alla fall, nu ska jag avrunda den här videon. Och jag hoppas att ni har tyckt om att titta på den. Så får ni ha det så bra. Så hörs vi. Hejdå!